Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur. För att jag kan vara glad och sur. Som ni ser har den här vloggen nummer 57 tror jag det blir. Precis som förra vloggen. Anledningen till detta är för att jag tog bort den förra vloggen. Och mitt användarnamn just nu skulle vara arg och besviken på mig själv. Ungefär. För jag är verkligen arg och besviken på mig själv. För egentligen är jag en person som vill att alla människor i världen ska vara glada. Även om det är en omöjlighet så önskar jag det. Och det var, förra vloggen var väldigt olikt mig. Jag brukar aldrig attackera en enstaka person förutom det är kändis eller religiös ledare eller diktator. Men förra vloggen så gjorde jag det som numera är borttagen. Och det jag ska säga nu bevisar bara det här att man ska ta reda på fakta innan man klankar ner på någon. Så härmed ber jag om ursäkt till Bov97ling. Förlåt för allt. Det var väldigt dumt korkat av mig. Och härmed lovar jag att aldrig mer klanka ner på någon enstaka person. Förutom om det är en kändis, diktator eller religiös ledare typ. För ni minns att jag klankade, eller för er 9 personer som såg det så klankade jag ner på en person för att hans... För att jag tyckte verkligen att hans Let's Play av Pokémon Ruby var typ det sämsta någonsin. Men nu har jag fått reda på lite fakta om det. Om den Let's Playen. Och efter det så känner jag mig väldigt besviken på mig själv. För att den faktan han gav mig om hans Let's Play, det gjorde så att jag insåg att oj, det var inte hans fel egentligen att den blev så dålig. För han hade en glitch. Eller någonting hände. Han spelade in och så glitchade Camtasia så att den zoomade in i ena hörnet. Och han bad om råd om det och frågade folk om hur kan man lösa det här. Det var ingen jävel som reagerade. Ingen som svarade honom på det. Och jag känner igen mig själv jättemycket i det. För det har hänt så många gånger att jag har ställt en fråga. Ingen har gett mig svar alls överhuvudtaget. Ingen respons. Så alltså, nu är jag inte arg på honom, jag lider fan med honom, för jag hatar också när det händer att man frågar något och, eller ber en annan råd och ingen jävel reagerar. Men visst, Pokémon Ruby kanske inte var hans grej, men hans röst var faktiskt väldigt bra och kvaliteten på inspelningarna, förutom den här glitchen att zooma in i hörnet, så var kvaliteten på hans video faktiskt bra. Så för min skull och för hans skull, snälla, kolla in hans kanal. Jag kan knappt inte titta på mig själv när jag spelar in det här, för jag är så ledsen att det blev så här. Alltså, vi har skrivit lite meddelanden till varandra och det är lugnt nu, för jag bad verkligen om ursäkt och tog bort videon direkt när jag hade fått reda på all den fakta jag fick reda på. Ni minns det jag sa, läs texten. Det är inte så lätt, för att hans skola var en sån där skola som sa att små barn behöver inte lära sig engelska. Så därför började de inte med engelska förrän i typ 5:an eller något, och då gick han i 9:an. Och man kan inte lära sig så mycket av ett språk på bara 4 år om man bara har det i skolan. Till exempel jag har läst 3 år tyska. Om det står en tysk mening så kan jag inte heller läsa det liksom. Så jag förstår hans situation och det var kanske därför. Plus att det var så här, han gjorde något väldigt nobelt. Han ville faktiskt avsluta Let's Playen, men hans tittare bad om mer, så han gjorde mer. Det är extremt nobelt faktiskt. Att göra något man egentligen inte vill för andra personer, det är extremt nobelt. Till exempel om jag hade, nu har jag ju i princip avslutat mina musiktips, men om någon hade sagt, åh, kan du inte ladda upp mer av det? Då hade jag gjort det liksom, för man vill ju att sina tittare ska få det de vill liksom. Men jag ber jättemycket om ursäkt till Bov97ling. Gå och titta in hans kanal. Kolla in hans kanal heter det. Och ni vet, jag har väldigt neutralt face just nu, men
jag kan liksom inte uttrycka mig ansiktsuttryck, det går inte. Men innerst inne så i princip bölar jag för att jag var så jävla dum. Så jag ber jättemycket om ursäkt faktiskt. Och det här ska numera vara min vlogg del 57. Jag ber om ursäkt till Bob 97-ling. Och hej! En av mina favoritsporter är faktiskt bowling. Alltså jag har inte gått på det. Eller jag har väl gjort typ en träning någon enstaka gång. Och jag har spelat upp fritiden. Och jag var precis i, en gång i tiden så var jag faktiskt bra på bowling. För att jag blev självlärd. Jag tränar inte. Inte för att skryta dem, men bowling är jättekul. Så som sagt, förlåt Bob 97-ling. Jag känner mig jättedum, verkligen. Hoppas att du godtar ursäkten. Jag vet att det är väldigt svårt att bara så här, jag ber om ursäkt och sen är det överstryket. Jag förstår det, men förlåt. Jag ska aldrig mer klanka ner på en enstaka person förutom om det är en kändis, ledare, diktator eller något sånt. Så ja. Hej då. Bye.